Ja, nu börjar jag sorva skogen då. Det är jätteskönt att följa sommarleden här och inte tappa den. Den är inte så bra märkt, men nu kommer jag igenom ett renhage och jag kan rita upp lite på en karta vad starten är i alla fall för, eller på en bild. Det är viktigt att hitta hit och sen får man försöka följa sommarleden så bra det går. Man vill inte hamna in i sånt här snåre liksom. Stora blockterräng och träd. Men hittills tror jag faktiskt jag följer leden. Den känns ganska given. Det är lite öppnare hela tiden. Jag hoppas på det i alla fall. Jag har ju hamnat så pass att jag har fått fira pulkan och grejer. Och ha med skidorna. Dragit upp för såna här jäkla backar bara för att komma upp på höjd liksom. Haft så bra skidföre från start. Så här bra har jag aldrig någonsin haft. Jag har ju för sig åkt Kungsleden hela tiden, men även här i Sorvabacken. Om ni ser molnet där ovanför det där berget så är det ganska coolt. Och en gång när jag var här då hade det varit storm innan, så det var ganska renblåst där. Så var det som en fontän där. Jag ska se om jag kan skaka fram bilderna, för det var jäkligt häftigt. Och för att höja stämningen ännu mer så. En liten vattenkran på fjället. Det kan inte bli bättre nu. Här är en vägmarkering då. Här syns ju knappt. Och nu är det nog så där de ser ut om jag minns rätt då. Och jag trodde faktiskt jag hade glidit ifrån spåren, men så jag var till glad av att se den. Nu snart är jag vid andra bron. Sen om jag kommer ihåg rätt så följer man nog vattnet upp bara. Så det här kommer ju bli glesare och glesare. Det är ju tät skog nu. Så fort man kommer upp på Kalfjället tycker jag allt blir lättare med navigering. Sådana kontraster. Jag har precis tagit mig ur skogen här. Så är Kalfjäll här liksom. Jag kommer ihåg det att det var sånt tvärslut på skogen och så börjar Kalfjäll. Så nu är det Kalfjäll. Nu får det räcka för idag. Och här har jag hittat en plats som verkar bra faktiskt. Nu kollar jag med skidorna bara att det är tillräckligt djup snö för att få i snöpinnarna. Kanske ska stå med ryggen mot vinden så rörs vad jag säger. Men här verkar bra. Där nere är det så mycket drabbel. När jag åker här ja, upp från Sorvadammen förbi Slugga mot Apär så brukar jag hålla höjd alltid. Här uppe är det väldigt mycket mer lättåkt då, än om man ser där nere i dalgången då. Stor skillnad faktiskt. Och ja, det kan ju variera förstås. Ibland åker jag också på vattendraget som kommer där nere. Sovsystemet, det har ju ligger över här tillsammans med tält och ja, skidhudar hade jag och
dunkläderna, lite pryntlar jag behöver under dagen komma åt. Och så under. Det är fint och prydligt. Ordning och reda ska det vara. Det är allt i allväskan. Här är allt möjligt i. Där är innertältet till exempel. Köket. Och käkas. Börjar bli mindre och mindre. Och så längst in. Matlåda, isolerad. Så jag kan hälla i kokande vatten och låta den här, lite termosfunktion då, stå och dra. Käka lagas i. Och så termos med varmvatten. Det här är ju för dagen när jag stannade och käkade idag. Och för att slippa öppna upp hela pulkan då, så är en rullstängning här i bak bara. Så då behöver jag inte ens ta den grejen ovanpå, utan jag bara knäpper upp dem där. Och så rullar upp och framkäkas. Eller käket. Jag är supernöjd. Det är inte jag som har gjort det här eller? Lukta fotogen hette han på utsidan. Så, ja, ser du det här så skriv gärna en rad i kommentarerna. För du har ju gjort ett sjukt bra jobb alltså. Han har ju sett på reflexer och grejer här. Som ska synas uppifrån luften. Nej, otroligt. Rullstängning här med. Den använder jag dock inte till främre delen då. Öppnar jag där så kommer jag ju bara in till Ikea-väskan. Och Ikea-väskan ser alltid till att ha blixtlåse högst upp. I mitten på den. Behöver jag något så blir det lätt. Alltså om jag har glömt något som jag måste ha här i. Så inte den är långt där inne. Så jag är nöjd med. Dagens vatten. Korv för dagen. Ölkorv och en sked. Och en mugg. För att kunna dricka vatten. Ja, då är det en ny dag. Solen skiner. Lagt en chokladbit på lite upptidning. Torka strumpor. Veckla ut sovsäcken. Så den också. Får passa på att luftas, torkas lite. Ja, och jag hade lite kristaller här i morse. Nu är de helt borta då. Jag hade faktiskt med det här på det solida. Ja, det är också borta nu. Den här lilla solen. Lite där. Ja, idag låg jag och drog mig länge. Klockan är redan 11 då. Just stiver mig av. Och jag har ju kört på höjd hela tiden då. Nu tar jag riktning ungefär på här massivet då. Så tänker jag ner där. Fortsätta på vattensystemet. Det tror jag blir bäst. Nu är det schysst. Strålande solsken. Träffar just den från Estonia. Kanske syns i backspegeln. Supertrevligt. Träffa på en människa här ute. Det ser ju så vackert det. Hur bra det syns på filmen. Hela snön bara gnistrar här. Alltså kolla kontrasterna på berget liksom. Här är halleluja momentet som hon Idol skulle uttrycka sig. Så lägger vi på glittret.
Och en snuttregnbåge och vi är i mål! Woohoo! Och klockan börjar närma sig solnedgången. Och snart kommer jag till en stor sjö runt krönen där bara. Det är bara is här. Jag har åkt på renis nu en lång tid då. Och renblås då. Här har jag då. Det är ju inte mycket snödjup. Men det är stenhårt här. Så här kommer jag slå upp tältet. Det är en vacker plats att slå läge på. Väldigt vacker. Jag kommer sitta där. Strumporna på tork i vanlig ordning. Det är kvällsrutinerna. Smälta snö varje kväll då. Gör det på morgonen med. Och så strumporna på tork då. Ja, det är härligt lugnt liv på fjället faktiskt. Det är skrå hela tiden här i slutet innan nödsug. Valde det själv då. Jag kan ligga längre ner men då får man ju en stigning sen. Så tycker jag det är skönare att ligga lite högre i en utsikt. Här. Nödstugan i Sarek. Här är den. Gå in och kika om någon där. Här är det nödmickastuga. Oj, det var fint golv. Kommer inte ihåg eller? Här är en nödtelefon. Man behöver ringa om man är i nöd. Bok, lite litteratur. Check. Perfekt. Det här är sån här... nu kommer jag inte på vad det heter. Geocache. Med
massa mat i eller något. Jag vet inte varför det är där i. Men så geocache där. Jo. Så här ser det ut. Här går det att sova om man vill. Alltså det där är ju frågan. Det ser ju kort ut. Men den där får man balansera på då. Det ligger på golvet. Men absolut går det att sova om man är nöjd. Det är väl kanske mycket bekvämare i tältet. Men jag tänker brassa lite käk, dricka kaffe. Ja, ta det lugnt här ett tag.
Så här när jag blått upp läggunderlaget med pumppåsen då. Så brukar jag göra så. Ja, den här brukar jag ha som en ficka till alla prylar jag behöver under kvällen. Och så brukar jag stänga bivisäcken. I tältet sover jag i stort sett aldrig i bivisäcken. Den här alltså. Utan den där ner till fotändan då. Men när jag kommer till en ny plats så fixar jag ordning allt. Nu när bivisäcken är på, då kan jag sitta på det. Och det här är ju sjukt mycket isolering. Jag kan hålla på och ställa upp kök och fixa allting här. Och så lägga mig bara på den här om jag vill vila lite. Så det är jätteskönt, behöver inte bry sig om det kommer snö på den där. Så nu ska jag sitta och plocka den snö, skaka den det här. Placera upp köket, plocka ut prylarna. Så jag börjar få riktig ordning på det här nu. Organiseringen i tältet. Det här är absolut bästa tycker jag. Ha inne tältet så här. Vinden där. Och så dörren. Har jag den då. Den andra har jag täckt vind eller snökjolen på. Där, jag måste ju berätta lite vad det var som hände när jag skulle upp för Kantberget där. Det gick ju inte så bra. Jag har ju mina stegjärn som är, ja ni såg ju dem där. Jag behöver inte ta upp och packa upp dem egentligen. Men de är ju inte för BC-kängor. Jag vet inte om det finns något för BC-kängor direkt. Men när jag hade kängor med läpp förut så satt de som berget då. Och sen har jag bara kört vidare med de här. Och senast jag klättrade med dem med BC-kängorna satt de jättebra. Men då var det inte, det var nog samma lutning, men det var ju inte lika, det här var ju ren is alltså. Då kunde jag mera gå med dem upprätt. Det var inte den här superbelastningen på dem, på snösystemet då. Så nu när jag försökte gå med dem då så vred de sig, de slet sig och hamnade snett och jag hade inget stöd av dem. Men jag gick ändå ganska långt, dumt nog då. Så rätt vad det är så var jag på typ hög lutning och nästan is då. Och till slut vågade jag inte ha stegjärnarna på mig alls, för jag var ju rädd att göra mig illa på dem då. Så då tog jag av med dem och bara tog mig ner med isyxan. Så det var lite läskigt, men där pumpade adrenalinet på liksom när jag tittade ner på skidorna och såg att de var ju jättelångt ner och jag hade bara is ner dit. Och en isyxa. Och så försökte jag ju sparka in pjäxorna i den där isen, det gick inte. Där blir lite gröt här, kaffe, smalskans. Och förbereda mig för topptur. Jag kommer ju packa då i min rygga lite grejer som jag behöver. Isyx och lite crampons som man säger på engelska. Stegjärn. Och det ska bli underbart. Det är tokfint väder. Tanken är Nijak då. Så jag ska upp på toppen på Nijak. Och jag tror det är väldigt liten lavinrisk. Och det är väldigt lite snö. Ser jag upp på bergsidorna mot vad det brukar vara. Så det ska bli riktigt skoj. Kantberget har jag ju, om jag vill det heller. Om jag ser att Nijak, att jag inte vill göra det av någon anledning. Alltså vilket topptursväder. Vänsterberg där är Nijak. Och höger är Kantberget. Så upp emellan där och sen upp i en ränna och upp på toppen på Nijak. Bärighet i snön. Ja, vet inte. Hyfsad. Svårt att göra märken i den i alla fall. Så sjukt isigt här ner mot ravinen. Så nu lutar det åt
kantberg istället. Nej, kantberg får det bli. Så isigt. Nej, men det funkar inte. Jag får lämna skidorna här. Gud så vackert! Nu stoppar jag bara mellan min rygg och ryggsäcken, så kan jag bara tjoff. Det här måste gå snabbt. Vi gör selfaresta. Nej, det är helt galet. Hårt och isigt. Här ger jag mig inte på. Där, stegar nedpackade. Helt annan snö här. Jag kan sparka in kängorna då. Så nu är det bara att gå neråt. Jag går och sparka in steg. Här blir det tokort igen. Då är det bara isyxan som håller mig. Det blir traversera lite igen. Klättra baklänges igen. Bye bye, have a nice trip. Här är nere. Oj, som en bastu. Det var riktigt varmt där. Ja, kan jag kolla då. Jag gissar väl på en 10 grader då. 30? Oj! Helt sjukt. Det är drygt 30 grader alltså. Strax över 30 grader. Det är dörren öppen då, men det hjälper väl föga. Allt ligger på tork, kuller och buller. Grejer ligger på laddning. Jag har kokat en kaffe och ska dricka en varm kaffe i det här supervarma klimatet. Och käka lite. Jag tänker göra en topptur till då. Ett berg som ligger 2 kilometer härifrån. Så ja, käka, dricka kaffe, sen bär iväg igen. Och bästa sättet att tvätta fötterna är att gå omkring i snön bara. Ingen fara när det är så här sjukt varmt. Och vackert. Ja, men det här är
Alltså är det kallt ute så är det väl inte så skönt, men det är effektivt. Ett riktigt fotbad. Yes. Sen är det bara att spänna på skidorna och åka. Jag tänker sticka iväg. Gisuris kanske det heter eller något. Berget där rakt fram. Det finns ju en kam där man kan gå på. Kom upp en bra bit. Jag förstår inte. Allt går sönder för mig. Fäste fram till stighuden. Visst, kanske kan fixa det, men inte med det jag har med mig upp hit. Får lämna skidorna. Och det här var magi. Nu kommer det öppna upp sig. Kommer jag få se akka. Weehoo! Yeehoo! Vackert! Ja, jag kommer riktigt nära. Det är 70 höjdmeter kvar. Det är nästan en halv kilometer. Klockan är snart 3. Solen går ner vid 5. Det börjar bli lite farlig snö. Rädd att glida ner någon hålighet och slå i benen i någon sten. Det började nu så. Det går ganska brant. Det var en underbar tur. Så härligt att få se uppifrån. Och där är Kantberget. Och kammen där som fortsätter sen ser jättesmal ut, men det är inte så farligt faktiskt. Och Niak, riktigt uppkäftigt berg. Det är så vackert. 3 kilometer härifrån kanske mitt tält är då. Så det är nog verkligen dags att börja bege sig. Och här är det antagligen hängdriva ut då. Ja, man ser ju där lite. Där ser man att det är hängdriva. Så jag håller ju långt ifrån hela tiden. Måste ju vara försiktig. Men vad värt det var att ta sig upp hit då. Så vackert. Verkligen händelserik dag. Och hela turen har varit hus överens som helst. Jag är så taggad är jag på nästa gång. Ja, jag vet inte om det är kylan eller vad det är. Här sprack DSF:en. Jag skulle spänna linan. Bara spracket ur. Nu är jag härifrån snart då, men här är riktigt synd. Men nu blir det en temporär tejpning i alla fall. En underbar dag inne i Sarek. Solen på väg ner. Jag har tagit mig en liten bit och är nära stora vattensystemet. Så jag ska glida ner på det och hoppas på riktigt fin glid där då. Så Göken, Niak och de andra bergerna blir mot västra sidan på Akka då.
och sen mot Ritsem. Nu lämnar jag fjällvärlden. Det är Niak som sticker upp där då. Och där har vi Akka då. Så det är bara att dyka in i ravinen här, sen löser sig resten. Och där kom du. Inte lätt att åka på skrå allt än. Kom igen nu pulkan, kom igen! Lite tricky men det går. Ja, det är väldigt lätt väg. Det är andra gången jag tar den. Båda gångerna har varit extremt lätt åt liksom. Nu är det förstås på mycket snö det och så. Nu tajtar jag upp sig med träden lite, men andra sidan är jag snart igenom den här lilla skogen. Jag kan verkligen rekommendera den här. Om man vill ta sig snabbt från Rotersvagge till Akka eller Ritsem. Näppenbron, Akka, superlångt, fritt och skönt, jättebra. Till vänster här följer moränen ner mot vattnet, se om det också funkar bra. Försöker hitta en riktigt bra väg och ta mig in i svaret på. Så jag memorerar med film.